viktigaste julpyntet är ju en julgran. Framförallt det viktigaste, där hänger det ju små kulor. Brukar ha jultomtar lite överallt. Vi brukar ha adventsljusstakar som sitter i fönster. Mossa, granris. Ja, julgranen är det viktigaste julpyntet. Vad är favoritjulbin? Julgranen, definitivt. Ingen jul utan en julgran. Brukar ni göra i ett julbin? Nej, kanske lite. Du vet, man kan ha en liten skål så här, kan man hämta mossa. Jag tror det är vitmossa man lägger i och så renlav. Det är väl det enda. Jag brukar inte göra, men min fru brukar göra det ibland, och så sätter man ljus i det här sen. Det är väl det enda som vi brukar göra själva. Det är julbin.